Hej, välkommen till PM-motor. Alltså Pierre, vi ska filma idag. Fattar du? Schysst väder. Åh. Jaha. Spelar ingen roll vad jag gör, jag trycker. En Volvo V90 Hybrid. T8 Twin Engine AVD. R-design. Ja, något man kan nämna på en gång när vi ändå nämnde AVD, det är att det är ingen riktig fyrhjulsdrift. Nej. Den har ingen kardan. Här under panelen, alltså mittkonsolen är väldigt hög och det är väldigt grunda fack här. Det är bara för att det ligger batterin hela kardantunneln. Exakt. Så det är en batteritunnel. När vi inte har någon kardan bak, ja då har vi ingen riktig fyrhjulsdrift. Nej, men då sitter en precis. elmotor istället för bakaxel. Jag tycker fortfarande inte det är en riktig fyrhjulsdrift. Nej, och det har vi ju känt på också. På de riktiga snövägar vi har varit på och gjort fullgasningar. Eller ens bara komma i rullning. Den känns lite... Den känns framhjulsdriven. Ja. Initialt i alla fall så skulle jag säga att den spontana känslan av det är att den är framhjulsdriven. Den påminner om första V70s fyrhjulsdrift med den extra fördröjningen den hade i slirkopplingen för att driva igång bakhjulen. Det är väl mer så här, har man riktigt behov av fyrhjulsdrift så ska man, om man vill åka V90, köpa en D5 av det antar jag. Ja, eller en T6 lär finnas som har det. Ja, just det, precis. Någonting sånt. När vi ändå pratar bakvagnen och drivning och sånt, då kan vi även nämna fjädringen. Den här bilen är inte utrustad med luftfjädringen som är tillval. Vi har inte provat luftfjädringen, så vi vet inte hur den är. Men vi kan nog rekommendera, välj den. Ja. För den här bilen har en kompositbladfjäder som sköter fjädringen. Och den är... Så här nu har vi konstant. kört tom bil. Alltså det sitter bara vi i den. Det är liksom ingen last, ingenting. Vi har inte haft någon trailer på eller något. Men den är gungig. Ja. Och det är lite hela tiden. Den är även gungig i framfjädringen också. Finbromsningen. Med det sagt så kan man ju säga att den är väldigt tyst och komfortabel. Ja, verkligen. Så. Det är väl en av bilens absoluta tummen upp grej. Ja. Den går väldigt mjukt och tyst och behagligt. Framförallt de gånger man har batteri i bilen så är det inte mycket ljud som kommer in i kupén. Nej. Så det är ett riktigt kvalitetsbygge ur den synpunkten. Och sen känslan i inredningen. Materialvalet, alltså det är otroligt fint. Ja, men det är lite riktigt tysk premiumkänsla. Så. Absolut. Sen en sak som de är väldigt stolta över, Volvo. Är det växelväljaren du pratar om? Det är växelväljaren jag pratar om. Ja. De är jättestolta över att ha en växelväljare från Orrefors. Jättefin kristallväxelväljare. Den är jätteful. Står det på R och ska lägga i D, ja, då trycker du en gång och då har du lagt i N. Då får du trycka en gång till för att lägga i D. Och likaså ska du över till R igen. Då trycker du framåt en gång, då hamnar du i N. Trycker framåt en gång till, då hamnar du i R. Och står du i P-läge, det finns en knapp för parkering. För att komma in i drive där, då är det också dra 2 gånger. Ja, det är lite knepigt Och det där. jag har aldrig varit med om det här i en annan bil. Antingen är vi två helt dumma i huvudet, eller så finns det inget annat sätt. Och jag tror faktiskt att båda alternativen är rätt i det fallet. Ja, men precis. Kul grej, men det blev fel. Jag älskar tanken bakom det. Men funktionen bakom det lämnar att önska. Ja. Alltså, Ja. Volvo vill kalla den här skärmen för en padda. Det är livsfarligt att kalla den här för padda. För min första tanke var, padda, ja men bra grej.
Den är ju värdelös i jämförelse med en padda. Alltså, av alla bilar vi har testat, Förklara gärna. av alla bilar vi har kört, så har vi aldrig haft problem eller varit vilsen i menyer eller tyckt det har varit plottrigt och krångligt. Sen satte vi oss i Volvo V90. Och jag är ljud sån här tönt. Jag väljer att kalla det för entusiast. Ja, hur som helst. Audiofon. Audiofon, ja. Jag är en audiofon. Hur som helst. Man ska inte pilla på skärmar och hålla på när man sitter och kör. Jag hittade aldrig en så kallad equalizer där man kan ställa in diskant och bas och alltihopa. Nu satt jag inte och plippade på det hela vägen upp i och för sig då. Nej, men bara det att man inte hittar det under ljudinställning. Det ska gå jättelätt att hitta saker. Alltså det är det som är poängen med att ha det i bilen. Ja. För det ska inte vara något avancerat. Man ska inte behöva lägga all uppmärksamhet på att försöka ställa om någonting. Nej. Det ska gå lätt. Ja. Den här är också talstyrning, som jag i ärlighetens namn inte har provat än. Nej, det har inte jag heller. Ring Pierre Engblom. Ringer Hängblom. Pierre Mobil. Så hon Hängblom. Backkameran. Skärmen är ju ganska hög, ganska smal. Men backkameran då är ju inte så stor som min telefonens. Och på det så försvinner hörnen för att det är plast och grejer på bakluckan som är i vägen. Så att det blir liksom som en oval. Så det är typ som en tv-bild från 37. Redig så kallad fish eye. Det är väldigt förvrängt allting. Det är svårt att se hur nära man kommer. Det blir väldigt konstigt. Backar du nära en rak linje, då är det då backar du nära typ en rund refug eller något sånt enligt kameran. Till Volvos försvar, det finns ett annat alternativ. Man kan välja 360 vy. Och det har vi provat i andra bilar. Och det sitter då kameror i backspeglar och du får se en bil uppifrån. En positiv sak med både backkameran och 360-vyn, det är att du kan välja en knapp som heter dragkrok. Då får du ett streck vart dragkroken är. Så att du kan backa till en släparen lättare. Ja. Jättefin idé. Alltså tekniken på den här känns lite sådär. Man behöver inte välja till allting. Nej. Och bara som en sån sak att man kan ställa in så att den automatiskt när du startar slår på rattvärme och sitsvärme för föraren och bakrutevärmaren. Superfin idé. Om jag startar bilen, det är kallt ute, jag kör i en halvtimme, bilen är fullvarm. Det är jättevarmt i kupén, jag har slagit av sitsvärme, jag har slagit av rattvärme, jag har slagit bakrutevärme och slagit av sig själv efter 12 minuter eller något sånt där som det är på gamla Volvon. Men stänger jag av bilen, passageraren springer ut i 30 sekunder och hoppar in igen. Så förardörren har aldrig öppnats. Bilen borde förstå att föraren har då inte gått ur. Vips! Rattvärmen på fullt, stålsvärmen på fullt och bakrutevärmen på fullt. Fast allting redan är varmt. Stereon. Bowers and Wilkins. När man väl har plippat i ordning allting efter sitt tycke och smak, alla gillar olika. Det är riktigt fint ljud i den. Men ljudet är helt fenomenalt. Ja. Det är
extremt bra ljud. Det är Verkligen. bättre än många konkurrenter jag har hört. Vi har ju då den här bilen med Bowers stereon. Så det är ett extra tillval, men väl värt pengarna. Jag gillar man att lyssna på musik. Definitivt värt pengarna. För med det här ljudet då finns det inte en tanke på att åka till någon eftermarknad och förbättra ljudet. För det låter grymt bra. Ja, Så det är full pott för stereon. absolut. En annan grej som jag tycker är riktigt, känns väldigt färdig i bil, det är drivlinan. Det är aldrig några konstiga hugg och så vidare när eldriften går in eller ur. Nej, eldriften smyger in bra. Ja, och växellådan också funkar jättebra. Sen har vi olika körlägen. Och körlägena som finns att välja, det är hybrid, daglig körning. Det är standard. Startar du bilen så är den i det. Sen har du även pure ekonomisk körning. Och det är nog jättebra att använda när man kör. Har man ingen brådska någonstans så slå i pure. Sen så finns det ett tillägg som heter AVD, fyrhjulsdrift. De har alltså ett separat läge för att optimera att den ska driva så mycket som möjligt på alla fyra. Nackdelen är ju bara att du får ingen fyrhjulsdrift om batteriet är tomt. Nej. Sen finns det power för sportig körning. Då omvandlas den här ekonomigrejen i instrumentet till en valvräknare. Det är ett väldigt fint register för vad en sån liten motor. Och motorn går bra. Absolut. Det är ingen snack om det. Nej. Den känns också riktigt färdig. Jag ställer mig dock lite så här fundersam till om det känns som 407 hästar och 640 Newton kombinerat när man gasar på. Ja. Men hur som helst, det är 2,1 ton bil i tjänstevikt. Så det är en tung bil. Det är en väldigt tung bil. Men det är ju som sagt det är ju ingen racerbil. Så Nej, det har de inte ens. Det är ju inte tanken med den. Så att, men tung är den. Och det märks också på bränsleförbrukningen. Till bilens försvar så är det trots allt vinter. Temperaturerna ligger på runt -4 hela tiden. Så det har inte varit något extremt kallt. Men det är inte heller batterioptimalt. Nej. En T8 R-design som vi åker i nu har ett grundpris på 661 900 kronor. Men Volvo har alltid varit folkbilen. Om du köper en Volvo, det är ingen som rynkar på näsan liksom, jaha, du har råd att köpa en ny bil du. Nej. Som de gör ifall du köper en BMW. Många av dem gör det. Eller en Mercedes. Mellan E-klassen och den här, när det rör sig om samma pengar, då kan jag med handen på hjärtat säga att jag aldrig skulle ta Volvo. Nej. En grej som jag tänker på, det här med hybridtekniken och sina konkurrenter. Den här har ju enligt mig då redan vunnit mot typ 5-serien. För den här går att få som kombi. Den här går att få med dragkrok. Viktig detalj. Den här går att få som fyrhjulsdriven. Ja. Många köpare idag, svenska köpare, är ju sådär, ja men är det inte fyrhjulsdrift så är det ingen bil ungefär nästan. Jag vet inte vad som har hänt med Och sen är det, men det är ju så. och den här är ju piggare och mer orkesfull än 5-serie-hybriden. 530e, nu ska vi se för den minns rätt, jag har för mig att den börjar på typ 526 000. Okej. Men Ja, det låter jag vara det är en helt slöare bil. Om nu det är viktigt när man köper en hybrid, jag vet inte. Nej. Men som sagt, ingen dragkrok. Nej. Det är hård i huvudet tycker jag av dem. Nu har jag läst någonstans på nätet att Volvo ska komma med en annan hybrid också. Med en mindre bensinmotor och en hybrid och ren framhjulsdrift. Nu har jag inga siffror på mer exakt om den. Men det kommer definitivt att bli ett trevligt alternativ. Lite mer tjänstebilsvänligt så att säga. Och Ja. kanske också för privatpersonen. Bilen som vi testar nu, nu har vi inte uppgifter exakt vad den kostar. Men Nej, det vågar med de jag inte paketen berätta. den har, det är... Vi kan börja med 661 000. Den här tilläggspaketen Lounge Pro kostar 36 900 kronor. Och Teknik Pro kostar 26 900 kronor. Om vi gör en enkel uppskattning, vi säger att den kostar runt 750. Jag hoppas ju att, nu har vi varit
väldigt mycket negativt. Alltså bilen är ju bra overall, men vi har hittat mycket grejer som är lite så här. Alltså grejerna funkar ju, men de är inte med konkurrenterna. Nej. Det är ju så. Jag skulle kunna jämföra den här skärmen med... Jag menar, den fungerar, det är inga konstigheter. Och om man jämför med telefoner. Du har haft iPhone många år. Man byter, man köper en ny iPhone. Det är liksom, allting är enkelt, man vet precis hur allting funkar. Och så är det med alla bilar. Sen kommer man, eller alla vi har provat. Sen kommer man till den här. Då är det helt plötsligt en 3-4 år gammal Android-telefon. Man får problem. Därmed inte sagt att det funkar dåligt egentligen. Men man blir väldigt ställd av det för att det är så olika mot det man är van vid. Absolut. Och till Volvos försvar, det här är väl deras första egentligen försök på det här. Ja. Det är lite så här överallt. Det är någonting som inte riktigt stämmer. Det är någonting som saknas. Overall, allting funkar och det är en jättetrevlig bil. Men jag ser med glädje fram emot att få testa den här när den kommer som facelift. Och lite teknikprylar har fått uppdaterats. Ja. För det skulle den må bra av. Men som vi testar den här nu så är den lite off. Ja, så kan man väl kalla det. Det blev en hel del kritik från Morgans och min sida. Men faktum är att med T8ans pris så hamnar bilen i samma liga som de tyska konkurrenterna. Och där hänger inte bilen riktigt med. När V70 blev V90 så tog Volvon steget in i finrummet. I testbilen vi körde osade premiumkänslan från både interiör och exteriör. Fina, påkostade materialval rakt igenom. Det finns en del att jobba på, men Volvo har gjort ett riktigt bra första försök att nå premiumklassen. Vi ser fram emot V90s facelift. Bra jobbat Volvo, bra jobbat.